Hej och välkomna till naturvetenskapsprogrammet. Här på OVA erbjuder vi inriktningar natur-natur och natursamhälle. Ja, hur är det då att plugga natur här på OVA? Jo, i min mening är det otroligt intresseväckande och väldigt kul. Det är även lite svårt, bitvis, men då finns det alltid fina lärare här som hjälper till. Hej! Det är väldigt kul att jobba på OVA därför att vi har så engagerade elever. Jag valde natur här på OVA på grund av den otroligt härliga stämningen skolan erbjuder, men även de intresseväckande lärarna som gör skolan otroligt rolig. Jag går naturvetenskapsprogrammet inriktning natur och jag funderar på något ingenjörsyrke. Vi två går natur med samhällsinriktningen och jag vet inte riktigt vad jag blir i framtiden, men jag funderar på någonting med miljö eller någonting med juridik att göra. Jag är också lite osäker på vad jag vill bli, men jag är väldigt intresserad av kriminologi och psykologi. Hej! Här på OVA har vi ett samarbete med Erasmus och jag som läser franska 4 ska i mars få möjligheten att åka 2 veckor till Lyon i Frankrike. Min dröm är att bli barnmorska och hoppas att kunna studera det direkt efter studenten. Just nu är jag lite osäker, men i dagens läge tänker jag på advokat eller ingenjör. Här får du möjlighet att utmanas och ge digna kunskaper för framtiden. Hoppas vi ses i höst.